Rolf, berätta nu hur det känns idag. Det känns fint. Nu har jag fått en tårta i mig och nu är jag pigg på att flyga i Ischien igen. Nej, det känns faktiskt väldigt bra. Jag är inte alls speciellt spänd för det här. Jag tror det kommer gå bra. Det var en fin landning du gjorde. Oj, ja, tack så mycket. Jättebra. Tack så mycket. Ja, vi kör direkt och tankar. Ja, det var ju en enormt skön känsla att se. Jag tycker när han startar, han är jättefin start gjorde han också. Man har väl sett tusentals både start och landningar med den, men lite speciellt var det idag. Och när han sen kom in och drog över fältet var det lite fart på den och lite branta svängar och sånt. Det kändes enastående fint. Och en fin start gjorde han utan EBK och landningen var ju helt suverän. Att det här är, känns skönt att ha varit med om det och jobbat rätt så länge på den ända sedan den kom hit till F10 eller till i Ängelholm där vi hade den gamla sockerbruksområdet. Så nu känns det skönt, nu kan man snart gå och bli pensionär. Tack för snöblar du inte och bryter ben. Rolf, bara nu här. Hur känns det här, Rolf, andra gången idag? Ja, nu börjar man bli rutinerad. Nej då, det var... Det känns fortfarande ovant, men...
Speciellt när vi körde den här flygaren med högre farter. Och när man vänder nosen ner mot marken så är det inte som 35. Där kan man reglera farten med sparkraft så att säga. Med G-belastning så ökar man motståndet när man svänger. Men här så ökar bara farten hela tiden. Så jag kom nästan upp i toppfart med den under en sväng med EBK neråt. Så att man får se upp lite grann när man tar nosen neråt med höga varvtal. Då får man se upp med det här flygplanen för det rasar iväg fort. Så, men annars så hade jag lite problem med EBK här under passets gång. Den fungerade i början men inte efter cirka 10 minuters flygning. Så hade jag besvär att tända den, speciellt på höjd. Så de får ställa in den lite bättre. Förmodligen så är det en inställning av EBK som fordras bara. Så blir det nog rätt bra alltihopa. Okej, Ol. Annars är det bara kul att flyga den här igen. Det är skitroligt. Hur känns det då, Bertil? Det känns fint, det kan jag lova dig. Detta var en upplevelse som jag inte trodde jag skulle få. När flygplanet körde ut här på banan så var det precis som det inte fanns något mellanrum mellan när jag såg den sista vi flög norr kontinent och nu. Och jag måste ju säga att för piloten Rolf Strinsby gjorde en mycket snygg hantering av flygplanet. Det känns fint. Ett beklagande bara som många har. Synd att det inte var jag som fick göra det. Ja, det är en härlig känsla nu att stå här och luta sig mot den något ljumma motorkåpan efter att den har varit uppe nu för första gången sedan 1968. Och det är ju sånt här som man har drömt om. För att vi har en chans på förmiddagen med en start 10.30. Och så har vi då en 37a bakom dig. En 35 Cesar på ena vingen och så en Johan på andra vingen. Så det blir en ruta. Vad var det nu då? Vad var vi? Vi hade inte börjat. Nej, kör vi. Ja, vi har flugit tredje passet idag och då startar jag med EBK. Det har varit lite dålig dragkraft i den förut. Och nu startar jag mer än man har skruvat lite och grejat med motorn. Och nu gick EBK bra och jag gick upp till Byholmabasen i södra Småland. Och där så la jag mig på 1000 meter och började köra loopingar. Och sänkte höjden successivt så på slutet var jag nere i 150-200 meters höjd vid ingången i loopingen. Och det började kännas mer och mer hemtamt. Jag rollade lite över basen också.
och det verkar inte vara några problem. Jag börjar känna mig mer och mer hemma i den. Det är fortfarande landningen som man får vara väldigt uppmärksam, känner jag. Vi har också slutat på pass och fotograferat lite grann från en SK60. Men jag får säga nog att jag tycker jag börjar bli lite varm i kläderna. Men jag skulle börja flyga en hel del pass till för att känna mig riktigt, riktigt hemtam i den. Ja, hej, Bertil Nordström heter jag och jag minns så väl när jag började flyga den här 29an. Det var ju, jag var ju faktiskt en av de yngsta 29-piloterna då ett tag, början på 50, i slutet på 58. Men sen efterhand så vande man sig, jag minns att 400 timmar, det hade vi ungefär som en gräns. Att, då var man ganska väl, då kände man sig fin i cockpit när man satt och flög. Man kände sig som ett med flygplanet, det sa man ju att det skulle man göra om man riktigt var väl inflygen. Och jag minns särskilt den, jag var med i Henry Olssons uppvisningsgrupp och där vi tränade mycket och vi var på hugget som man säger. Och vi skulle ha uppvisning den 15 maj 1960, jag minns det så väl. Och vi hade generalrepetition den 13, fredagen den 13 maj. Här ute på fältet och då hände det sig då att Henry Olsson han blev påflygen och jag låg på höger sida och vi låg i ryggläge, gjorde en roll och jag undrade då vad tusan håller kan på med. Men från det ögonblicket sen så fick man ju försöka rädda sitt liv först och främst och sen så visade det sig att han har blivit påflygen på stabilisatorn så att jag fick ta på mig en massa negativa G för att inte kollidera med honom själv. Man låg ganska nära i en sån här situation, 4-5 meters spännvidd. Idag är det onsdag och på lördag så är det flygdag här på F10. Och tyvärr i helgen som gick så lyckades jag haverera på cykel när jag åkte från stranden och skadade mig axeln. Och det har gjort att det är lite kris just nu på J29-fronten. Vem ska flyga? Vi har kallat hit Bertil Gerhard från TFHS. Och jag har suttit med honom nu i 2 dagar och försökt sätta in honom i det mina erfarenheter plus att han får studera själv. Och vi har haft lektioner och räknar med att idag ska han kunna börja taxa och få göra sitt första pass. Han är reserv alltså till mig om jag inte hinner bli klar till lördag.
Och det är väl 50-50 att jag inte blir klar till lördag. Vi får se. Men Bertil Gerhard är här och vi ska försöka få honom i luften idag. Ja, det enda det är ju. Jag heter Bertil Gerhard. Jag har fått den stora äran att knyta kontakt med J29 igen efter 29 års bortvaro från den. Jag har kommit in som reservförare som Rolf har ett problem med ett nyckelben. Han kommer igång efterhand. Jag flyger också lite andra gamla flygplan. Vi flyger Vampire på Ljungbyhed. Det är också ett antal år sedan vi flög den senast. Det är väldigt intressant med att återknyta den här kontakten med de här gamla flygplanen. Och det är ungefär samma kedja som man började i flygvapnet. Man börjar på Vampire och sen fortsätter på 29. Och nu är vi tillbaka där efter ett antal år. Det har varit väldigt intressant nu att titta på flygplanet och gå igenom tekniska delen här. Och försöka komma ihåg alla gamla rutiner som man hade förr. Och faktiskt när man har suttit en stund och diskuterat med folk som känner till den väl här, så börjar det komma i fingrarna när man känner igen en del. Och man känner igen lukten i flygplanet faktiskt också. Det som förestår nu är att vi ska dra ner flygplanet till plattan och starta upp den. Och ska börja träna lite taxning runt på området. Och det har jag ett bestämt minne av att det var en av de svåraste grejerna. Det var att taxa flygplanet på marken. Vi får se om det går, om det är lika besvärligt idag. Med den här kärran är ju att taxa på marken. Jag har inte varit i luften än så jag kan inte jämföra riktigt. Men, taxningen vet jag ju om sen gammalt att den känns det. Det var väl inte så besvärligt som jag hade föreställt mig egentligen. Man är försiktig, man är förberedd på att man får ta det försiktigt. Så, jag lyckas hålla på taxibanan hela tiden. Men jag kom in mellan fälttankarna också. Det ser inte ut att vara några skrapmärken någonstans. Så det ska nog fungera. Den är hel. Jajamän. Tack. Grattis på håll så du behärskat ut i alla fall. Ja, jag kommer igen. Hej, Bertil Bjerre heter jag. Ja, ja. Vi... jag har sett för... ja, det har vi. Snyggt. Ja, jag kom tillbaka i alla fall. Ja, behärskat också ju. Ja. Väldigt bra. Snyggt. Kände du igen dig? Ja, rätt mycket. Ja. Det här var en härlig upplevelse. Ja. Jag kan ju inte säga att jag kände igen det direkt, men när man kom upp en bit i luften och började man kännas bekant igen. Och man kände igen ljuden och man kände igen rodereffekterna på den. Och den fungerar ju ypperligt, den här kärran. Från min horisont så fungerar allting perfekt på den. Så det är trevligt att ha kommit i kontakt med den igen. Jag heter Finn Westblom och flög den här
maskinen från 55 till 60. 980 timmar totalt. Jag kom aldrig med i 1000-klubben. Det skulle vara 1000 timmar. Jag har inte tänkt på den här apparaten alls på 30 år egentligen. Jag slutade i flygvapnet 66. Men jag fick se den i luften i somras. Så såg man ju vilken underbar maskin den är. Den flyger i luften. Den flyter fram i lufthavet jämfört med Draken och Viggen som forcerar sig fram. Det är en väldig skillnad tycker jag. Däremot ser den ju klump ut på marken. Men den är stabil. Den är kraftig. Den håller för allt möjligt. Jag såg en gång en kompis, jag var satt i högsta beredskap i banändan. Vi satt fyra stycken, stod på linje med full koppling. Och den andra gruppen, det här hände i Nyköping på F11 tror jag, en stor övning. Andra gruppen kom in för landning och tvåan skulle vara käckt och flög in väldigt snävt. Och vek sig strax före banan, damp ner i åkern precis. Ett par hundra meter före banändan. Och där kom han brakande in och så träffade han oss fyra som stod på linje. Så han lyckades alltså slå sönder fyra flygplan i den landningen. Men alla kunde boxeras på platsen, tre stycken kunde repareras och den han störtade med fick skrotas så småningom. Men det var inte ens punktering på någon av dem. Men det var en jävla röra i banändan alltså. Det kan jag garantera. Ingen blev skadad. Jag har tränat flygningen nu några dagar inför flygdagen och det kändes givetvis lite ovant det att börja med. Det var 29 år sedan jag flög flygplanet senast. Men efter några pass så känner man igen alla egenskaper. Man känner igen brumljud, andra vibrationer och framförallt flygplanets speciella egenskaper som i sig tar en stund att lära känna ordentligt. Och jag är numera chef för flygkommando Syd. Jag flög in mig på 29 här på F10 på andra division 1957. Ja, jag har ju flugit Gul Rudolf någon gång. Det fick jag höra på F10 flygdag. Men exakt vilka pass och i vilka sammanhang det minns jag inte. 1275 timmar innebär att man har flugit många flygplan. Men jag satte mig i det här flygplanet efter det att Bertil Gerhardt hade flugit sitt första pass. Och det är... Det känns som om det är bara att trycka på knappen och köra igen så att säga. Det är verkligen förarens flygplan. Man känner igen sig och allt sitter på plats. Vi hade ju en händelse här när vi var ute och jagade kryssaren Göta Lejon. Och skulle anfalla den. Och vi hittade dem inte. För de låg inte alls där de hade sagt. Det var skitväder. Vi låg i Bornholmsgattet och letade.
Och så dagen efter så stod det i Sydsvenskan att flygvapnet vågade inte ställa upp. Och då konstaterar vi att nästa gång så ska vi ladda luftbromsen med dasspapper. Så det här är skit, alltså i blad. Och sen så flyga över och fälla ut bromsen och så sprider vi över dem. Men det blev aldrig av för att modet svek för det avgörande ögonblicket. Ja, vad har hänt efter 5 augusti 95 då vi hade vårt jubileum här och I-29 visas upp första gången? Jo, vi har flugit den varje månad en eller par gånger och det har varit dels övningsflygning men dels vanliga flygningar för att hålla igång flygplanen.